Funderar du på att starta eget företag? Har du en affärsidé som du vill prova? I Grästorps kommun arbetar vi aktivt med företagsklimatet och vi vill väldigt gärna se nya företagare. Tillsammans med Nyföretagarcentrum Väst och Åsevisste Sparbank har vi ett samarbete där vi erbjuder kostnadsfri rådgivning för de som vill starta eget.